deals 4% additional damage for each burn. Åh! Oh! Ska jag ta den här hjälmen och omedelbart springa upp till... Tjena Dennis! Ska jag ta den här hjälmen? För nu, jag har väldigt lite liv. Jag ligger efter på damage, jag ligger efter på defense. Jag ligger efter på damage, jag ligger efter på defense. Det är 8 minuter kvar innan... Jag antar att det kommer en slutboss. Så jag kommer ju inte vinna. Vi kan ju säga att jag kommer inte vinna. Ska jag ta den här hjälmen och springa upp till... Springa upp till brunnen och så tar jag den nästa gång. Jag lägger märke till att de är ner och jag springer upp. Ser ni det här? Jag har en potta. Åh, en bubbla! Yes, jag bara springer. Jag skulle kunna göra mycket skada, men jag springer. Jag fick en bubbla. Jag tog bubblan slut. Jag tog bubblan slut. Nej! Snälla, hint till brunnen, Jesus. En gång, Jesus. Kan jag få ha kul? Där fick jag någon... Jag fick en magnet. Defense. Det finns ingen defense. Jo, block. Jag tar block. Det är inte superkul, men... 50 liv. Defense. Liv. Ooh. Movement speed eller damage. Jag tror att jag redan har förlorat. Så jag kör movement speed. Jag måste ta mig till brunnen. Jag måste rädda den här hjälmen. Jag skulle döda mig själv om jag inte hann fram till brunnen. Så där får man inte säga på internet-urken. Hur har du... Ja, du, den är, verkar vara långt bort. Alltså, det är helt sinnessjukt, Ninja. Det här är inte okej. Och där har vi en till boss också. Undrar om det där är sista bossen. Nej, det är 5 minuter kvar. Det måste ju komma en supermegaboss 3000 på noll. Så det här är ju inte ens sista bossen. Okej, okay, nu försöker jag ju såklart så gott jag kan. Men jag tror ju att det är över. Deal 1 miljon fire damage in på en vända har jag gjort 1 miljon. Holy shit. 8000 guld. Jag har 9000 guld. Men det måste jag göra. Jag måste ju köpa den här och så måste jag gå in och döda lichen. Är det det vi gör?